Hej på er och välkomna. Alltså, det här ska bli så kul. Det ska bli så fruktansvärt kul. Det är nämligen dags för mig att reagera på Lisa 01J. Jajamän, it's time. Jag har ju tidigare gjort video när jag... Vad gjorde jag? Jo, jag återskapade typ en sminkning, vet jag. Men jag minns inte ifall jag har liksom hardcore reagerat på videosarna. Jag har inte heller kollat på de här videosarna på år och dagar. Det är inte så att jag sitter och kollar på mina gamla videos, det gör jag ju inte. I'm nervous. Nej, det är jag faktiskt inte. Det ska bli bara så kul. Jag har väl alltid varit... lite annorlunda, tror jag, från andra, helt enkelt. Och det är väl det som folk inte har gillat med mig. Och det var därför jag blev utstött när jag var liten, tyvärr. För att jag var väl annorlunda, kanske. Jag älskar det idag. Jag är så glad över att jag är annorlunda och jag... alltså, go with it. Alltså, det är verkligen så här, så som jag pratade om tidigare, att man inte ska låta någon annan bestämma hur... man själv ska vara, vilken personlighet man ska ha, vad man ska sätta på sig för kläder eller smink. Alltså jag vet att när jag var liten, jag kom ju verkligen till skolan med liksom hardcore outfits med hängslen och allt ska vara färgkorrigerat, eller vad heter det, färg? Ja, matcha färger och vara så här, ah, som typ nu jag har på mig liksom färglat. Jag blir ändå stolt över mig själv att jag bara ägde det liksom. Ja, sket i vad andra tyckte. Jag minns en gång så hade jag typ i någon video gjort någon frisyr, att jag hade haft allting typ på andra sidan. Jag fick jättemycket hat, minns jag, på det. Men sen så var det så lustigt att några dagar senare så kom jag andra till skolan med den frisyren. Jag var kreativ och hittade på saker och det älskar jag med mig själv. Liksom. Så idag ska vi helt enkelt ta och reagera på det här. Och jag har inte så här bestämt heller vilken video eller så vi ska kolla på. Utan jag gjorde faktiskt så att jag klickade på mina populäraste videos, så att det kom i ordning med mest visningar. För att se lite vad som dök upp. Jag tänker att vi ska plocka några videos och reagera på. Alltså jag tycker vi tar typ den första videon som är här med 418 000 visningar, 9 år sedan. Finaste frisyren heter den. Okej. Då sätter vi igång. 3, 2, 1. Jag fick en fråga om att jag skulle göra min finaste frisyr. Och såklart så kan jag göra det. Ja, det är klart du kan. Det enda man behöver, det är en klämma. Okej, hör ni hur det brusar av den här kameran? Alltså den här kameran lånade jag av min pappa. Alltså varje gång man typ startade och stängde av kameran så bara... så lät det liksom. Och så vi ser i bakgrunden, alltså jag har ju hur mycket grejer och sånt på väggarna. Så jag satt och pysslade och satt upp allt jag gjorde på väggarna, verkligen. Sen så behöver man hårspray. Åh, oh, det är hårsprayet. Legend alltså. Det är en sån här spray för plattången. Vet du, för att det är skyddar. Ja, det skyddar. Jag har en plattång. Och plattången är inte min. Nej, det var nog Hannas tröja, min syster. Ja. Och tröjan jag har på mig. Den är också Hannas. Alltså jag gick alltid till Hannas rum och plockade hur mycket kläder som helst. Och sen... tog jag det till mitt rum och så använde jag alla de här kläderna och allt var ju gigantiskt på mig liksom. Jag var ju bara typ 10 år liksom. Jag är med och kamma håret. Jag vet vad jag ska göra för frisyr, för jag hade den här hela tiden. Alltså jag älskade verkligen den. Sådär. Borsta håret, ja. Sen så kan vi ta den här spray. Alltså vad gullig är det, jag gör mina alltså, barn. Så sprutar man den hela. Vad säger man, alltså hur man beter sig och rör sig som för sig liksom. Oj, vad jämnt jag sprayar. Bara så här, tsch, tsch, tsch. Kan man spruta lite i handen så här? Wow. Och lägga på. Jag bara... ja, det där var inte jämnt alltså. Inte jämnt. Och så har vi den här rejäla benen som jag hade i så många år. Så, har jag bara lite papper. Den gick ju inte att tämja liksom. Jag bara torka av mig händerna lite. Sen ska man kamma igenom det. Alla, ser ni vad jag har för bilder där i bakgrunden? Den som är typ i mitten, det är Edward Cullen från Twilight. Bredvid till vänster så har vi Erik Saade som jag älskade när jag var 10. Där nere så är det också på Edward Cullen och hon tjejen, jag kommer inte ihåg vad hon heter nu. När de är på väg att pussas. Wow. Och
Och sen så ska jag platta håret. Content creator. Okej, nu ska vi platta håret. Oj, oj, oj. Det var en rejäl himla chunk jag tog. Jag sprayar. Nej, men vad gör jag? Såg ni? Så, fick näsan säkert. Det är ingen skillnad. Åh, oh, det är en sån här dålig plattång som bara fastnar i håret. Ja, så man plattar håret helt enkelt. Ja, det har jag sett. Så sprayar man när man har plattat. Spraya, eller platta, spraya. Oj, jag har försökt ha redigeringsprogram. Varför har jag inte redigerat något tidigare? Eller jag klippte ju liksom inte. Så, nu har jag plattat håret. Ja, det syns inte alls. Ska bara rätta till en grej. Min bena, alltså den var så gullig. Det gick inte att få bort den benen. Till slut lägger jag sig, men... Så, nu har jag plattat till håret. Okej, okay, vad duktig du är. Okej, okay, så mycket hårspray. Kör man bara lite mer spray. Så mycket hårspray. Så, då är det klart. Ja. Men sen så börjar vi med att stänga av plattan. Ja, det är bra. Så, men sen så nu ska jag göra en grej med luggen. Gör så här, man tar luggen så här. I know what's gonna happen. Så man klammar till den lite. Oh. Så här, så klämmer jag uppåt. Och sen bak. Så tar man den. Eller hur, bak. Jag vet inte om ni ser nu. Jo. Gör man så här, så lägger jag bak den. Ja, exakt. Det där, det var min go-to. Åh. Så man helt enkelt lägger bak luggen. Men titta. Det borde jag göra. Till lite. Så här. Och jag tycker detta är skitsnyggt. Skitsnyggt. Ska man göra lite så här... Ja, tupera, det gjorde jag mycket. Alltså, tupera för kung och fosterland. Det är lite så här den här 40-stilen som var alltså, tidigt 2000-tal. Kanske var därför jag fick lite inspo ifrån. Så då? Nej, men alltså så gullig. Det gillar jag verkligen. Åh, massa hårspray också. Åh, oh shit, alltså jag sprayar ju så himla nära att håret blir verkligen blött och sen så stelnar det stenhårt. Ja, det är lärhållare det där gumman. Och den här, denna videon, jag fick ett förslag från frågor om jag skulle göra den videon. Och här fick man till exempel ett exempel. Ja, det säger du i slutet på videon. Det var den videon. Hoppas att ni tyckte om den. Jag ville så gärna ha långt hår. Det är därför jag gör så. Nej men alltså, okej, okay, första videon. Det kan man ju faktiskt göra, jag måste nästan prova och se hur det ser ut. Fast nu har jag en konstig bena för detta kanske. Jo, för då gjorde jag ju förutom så här. Eller? Hur gjorde jag? Så här, jag gjorde lite att jag puttade fram den lite. Ja men, jag tror inte det funkar idag. Hur jag får mina naglar långa. 260 000 visningar, det ska vi titta på. Hej, jag fick en sån här fråga om... hur jag får mina naglar så långa. Alltså då har jag tänkt göra så här video om det. Så alla kan få veta det typ. Ja. Wow, jag är liksom, jag kan allt om naglar. Och nu ska jag lära er hur man får långa naglar. För jag är pro. Mina naglar är faktiskt korta där. Jag måste kamma mitt hår. Vad menas? Ja, men i alla fall, jag kan prata så länge. Ja, jag har byggt alltså, planschen i bakgrunden. När jag har så här långa naglar. Då... eller vad säger jag? Jag sa fel. Men när jag har naglack, då biter jag inte på dem. Eller ja. Alltså, ja. Det är faktiskt nej, men alltså, det är bra. Och jag brukar så här måla något fint. Och då tycker jag att det är så fint så jag biter inte på dem. Först så biter jag jättemycket på dem. Drog av dem på direkt när de blev långa. Men inte längre. Så jag har så här vant mig vid det. Borsta. Och så jag typ använder... jag använder så här... jag brukar sätta på det här. Istället för en sån här om man biter på sig som är äckligt. Och jag sätter på helt vanligt så här genomskinligt. Och då... då vet du det så... jag typ tänker... jag bara kopplar bort min hjärna. Fick himla Windows turn sånt, down. Vad heter turn off? Naglackare. Om man biter på det så det är... smaka äckligt. Men så jag använder detta. Och ja. Wow! Mitt knep är att måla naglarna och sätta på
top coat. Det tycker jag, alltså jag har nu vant mig vid att jag inte ska byta på dem. Så jag byter inte helt enkelt. Och ja. Om man till exempel har någon lång och någon jättekort. Då gör man så här att man typ tar den här från en sån här fil. Så filar man så att de blir jämna. Och så kan de växa ut sig. No shit! Som jag. No shit, Sherlock! Ja, och som så här så kan man måla så här fin nagellack så att då vill man ju inte ta bort det liksom. Ja. Det var typ det, alltså jag har inga så här tips eller så här hur man vad man ska ta och allt sånt där utan jag kör så. Och nu har jag detta. Det var fint. Jag tog guld på tipparna. Detta. Åh, de där nagellacken. I remember. Och la längst ut där i vitt för jag, alltså jag har gjorde långa naglar, väldigt långa. Så att ja. Sa du precis att du har långa naglar? Ja, så tog jag. You're living in a lie. Men det var fint ändå. Det var long faktiskt fint. Lasting över. Och sen så tog jag det här vita. Och det la jag. Wow. På tummarna. Så är ett hjärta där. Där är ett hjärta. Ja. Den här tröjan älskar jag. Jag hade en blårande också. Ja, men alltså som sagt. Det var där. Då har ni fått lite så här tips. So professional tips, men ja. Okej, nej, jag säger väl inte så mycket mer här. Men alltså det är så komiskt för att alltså sen att jag har ju faktiskt en glugg. Det har inte jag tänkt på. Ja, jag hade faktiskt en liten glugg, ja. Ja, nej men alltså det var det alltså vad jag minns när jag var liten. Jag fick så mycket elaka kommentarer om ja men min näsa speciellt att alltså också i skolan och folk gick fram till mig och ja att jag sa att jag hade en grisnäsa och ja, det är så sjukt liksom hur man sitter och kommenterar en 10-åring. När man växer så är det att allting växer typ i olika takter. Så att min näsa hade växt mer än vad mitt ansikte hade gjort och mina tänder. Ja, det var en liten glugg men sen så växte det till sig. Alltså nu om man ser mina tänder nu. Jag har ingen glugg kvar. Även för jag haft det så hade jag inte brytt mig. Men alltså ni förstår att man sitter och kommenterar på ett barn som växer precis som alla andra. Vissa får typ så här att när de är mindre att de har lite större fötter eller alltså att proportionerna är ju lite så här i och med att man växer. Och alltså det är helt stört att man då sitter och skriver hat till en växande 10-åring. Alltså snälla. Så är det. Liksom det är inte kul. Look of today, 37 sekunder. Uff. 156 000 visningar. We're gonna look at that. Hej, nu ska jag göra look of today. Och då börjar vi då. No. Den här kläderna har jag på mig. Då är det ett vitt linne. Ser ni vad nöjd jag ser ut? Jag ska visa vad jag har på mig idag. Alltså jag tyckte verkligen redan då att det var så roligt att sätta ihop styling. Så det är därför jag fortfarande idag älskar kläder och har under alla år haft massa olika stilar och så. Alltså se på mig där. Alltså jag rockade det redan då liksom. Det är en del av mig. Alltså jag har en kjol, rosa. Det är pösig och sådär. Man fick det här. Den här kjolen är jag vill ta idag. Och så ett par leggings. Jättegullig. Och så ser de här då, hängslena. Så då ser det ut så här. De använder jag till allt. Och kolla på mig när jag snurrar runt. Ja. Åh. Jag har inget smink på mig. För det är liksom helg. Nej men det är lugnt. Ja, titta. Det är helg. Söt. Och jag minns också, alltså när jag var liten, jag fick så mycket kommentarer typ så här, i skolan av folk. Alltså jag fattar inte vad folk ville mig. Alltså, jag minns att det var en tjej i min klass som kom fram till mig och bara, ja varför använder du topp? Du behöver inte topp och såna här saker. Och till exempel, eller alla vet väl vad en topp är. Det är ju typ innan man börjar med en BH. Och jag började med topp väldigt tidigt. Men det var liksom för att jag inte kände att det var bekvämt att typ, men att mina nipples syns igenom. Alltså jag tyckte inte om det och då satte jag på mig en topp under så att jag fick två lager. För att jag kände mig mer bekväm med det. Yngre barn, alltså de är så ärliga och bara typ går fram och säger någonting. Typ såhär, oj vad stor näsa du har. Eller liksom att de bara tar sig friheten och kommenterar saker på folk. Och jag minns att jag blev så ställd när den tjejen sa så till mig. För att såhär, mind your own business. Alltså jag vill ju inte ställa mig där i korridoren och säga framför alla att jag inte känner mig bekväm med att mina nippel syntes. Alltså ni förstår.
Vad ska vi kolla på nu, mina vänner? Jag ser någonting här. Hal, inom parentes Lindex och Ica. Ica Hal. Nu har vi mitt intro här. Alltså jag minns att jag älskade mitt intro. Men jag vet inte om jag får använda musiken, så därför kanske det är tyst för er. Ni kan ju kolla tillbaka annars och gå på en video och höra musiken. Men jag var så nöjd över det här introt. Lilla Lisa. Nagellack, depend. Oh, den här paletten, älskade den. Åh. Oh. Det här måste jag dock visa. Ni ser den gitarr... Vad säger man? Huvudet eller vad säger man? Halsen. Gitarrhalsen där i bakgrunden. Jag minns att det är Ida som står där och låtsas spela för att det var gitarr i introlåten. Alltså high tech ändå. Jag var för någon koreograf tänkte jag säga, eller vad heter det? Hej, hej, nu ska jag en halvvideo och på Ica. Ica! Då köpte jag, eller mamma betalade då. Men då är det så här. Gulle. Och Ida kom in, hon dödde. Ida vill ha in, då får du gå och sätta dig i sängen. Här var det inga redigeringsprogram alltså. Ja, då köpte så här 4 ormblåsar, blåsor. Sån här. Vad ska jag ha det till? Du ser. Lite så här gulliga och svarta. Ida, jo. Nej. Sen så köpte jag, eller mamma betalade, den här svarta hatten. Men det är vad är detta parka, för? Guld och svart. Är det att du typ bara får till något antal prenumeranter eller någonting? Ja, sätter på den i alla fall. Messy bun. Så köpte vi lite godis också till mig och Ida, för vi var sugna typ. Sen så gick vi in på Lindex. Lindex. Du var fortfarande redan. Wow. På smink och ja, så. Smink, jag älskade. Ja, och då köpte jag lite. Nummer 9 sällan. Det är stift. Nummer 9. Hit her pink. Du ser. Så där. Så fokuserat. Sen så köpte jag från Isadora. Då är det Express Starbloss. Det där. Så vit, jätteglittrigt. Läppglans nummer 50. Jag kommer ihåg det där. Ja, jag vet inte, det är reflecting white. Reflecting white. Det är så skitglittrigt, men det syns inte i kameran tror jag. Nej, det gör det absolut inte. Men det är så här jätteglittrigt och fint. Ja, så har man det till exempel med läppstift eller någonting. Sen köpte jag 2 nagellack. Depend nail polish. Ni ser där. Jag älskade Depend. Alltså jag hade så mycket Depend nagellack. 246. Jag tycker verkligen det var så kul att göra nail art. Ja, ni ser. Det är så ljusblått. Och sen så köpte jag ett nummer 242. Oh, man känner ju liksom kopplingar så jag var då som nu. Liksom att jag älskar att göra nail art. Och jag gör ju mina egna gelénaglar idag exempelvis. Alltså jag har ju alltid varit väldigt så här, kreativ med av mig. Och pyssla. Och ja, ni ser ju som sagt mina väggar fyllt med pyssel. Och jag sysslar med bullet journaling idag. Och har ritat massa genom åren och så här saker. Det är kul ändå att se liksom vart det började. Att jag satt där typ och gjorde nail art och gjorde hjärtan på naglarna. Och nu gör jag mina egna gelénaglar. Det är så här passat till sommaren. Så har man bara det, till exempel gått till stranden eller... Jag målar naglarna för att gå till stranden. Sommar, ja. Det är snyggt med orange på sommaren. Sen. I was smart already then. Var det allt jag visar nu? Nu köpte jag. Ja, men det var denna halvvideon. Och tack för att ni tittade. Tack själv. Vad är det här? Bildspel. Nej men nu har jag en video här som vi måste titta på. Jag vet inte hur lång den här videon är nu. Men alltså, vad jag har i min skolväska. Alltså jag älskade så fruktansvärt mycket att göra what's in my school bag, what's in my bag videos. Alltså ibland så gjorde jag till och med så att jag lade extra mycket grejer för att jag ville ha mycket att visa. Jag minns att jag på mina nycklar, alltså jag satte på massa grejer på mina nycklar och så här, jag älskade ju skolan när jag var liten. Jag tyckte det var så kul att så här, packa skolväskan och såna här saker. Och det var det som var så tråkigt sen, att jag blev mobbad i skolan. För jag gillade ju skolan. Som så här gjorde att jag sen inte ville gå till skolan. Och sen inte gick gymnasiet liksom. Det var väldigt tråkigt liksom. Jag tyckte om själva skolan men inte människorna egentligen liksom. Jag blev inte behandlad bra. Nu kollar vi. Vad jag har i min skolväska. Där är den tröjan jag pratade om, som jag sa. Jag hade en lila förut. Det där är den blå. Vad jag har i min skolväska. Men hjälp vad det surrar av kameran. Ah, ja, vi får stå ut.
Här I'm sorry. Åh, den. I freaking remember. När man öppnar det här paketet här fram så har jag jag har ett par vantar. Ja, och dom. Mysiga och sådär, så att jag lätt att komma åt dem där i. Jajamän. För det är kallt nu på morgnarna. För jag går till. Men hjälp vad det låter. Ja. Sen så har jag också min bil som ser ut såhär. Jag kommer ihåg den där mobilen. Det där var ju verkligen minnen. Jag har fått en fråga om att jag ska visa min mobil ser ut i en video. Men alltså, jag har inte riktigt orkat göra en video för att visa. Nej, jag förstår din krampmobil. Men ja. Än inte så mycket där. Men nu vet jag. Den där kommer jag ihåg. Så en kamera och så. Jag hade för sjutton en kamera på den. Ja, det var inte dåligt alltså. Ja, men så ser det ut. Sen så har jag mina nycklar. Nej, men där hade jag inte börjat sätta på massa grejer på nycklarna, för det gjorde jag senare. Det kanske var typ i början på Mrs. Bell-kanalen. För jag hade bara Lisa 03-kanalen från september till januari, tror jag det var. För sen bytte jag över till Mrs. Bell. Så att jag hade det bara i några månader. Och sen så jag minns också att jag var hackad på Mrs. Bell, så jättemånga videos i början är borta. Men whatever, jag har en gris på nyckeln i alla fall. Jag älskar grisar. Det är en gris där på. Jättesöt. En gris där. En Nordea-gris där på. Så. Jag var så stolt över att jag hade en egen hemnyckel. Så har jag. Det är milstolpe. Där i skolan, då har vi så här ljus på våra platser. Då tog jag med ljus och då har jag ett ljus här kvar. Det brukar inte vara där i direkt, men. Ja, och man vet ju vad som händer med de ljusen. Man brände ju upp sitt hår, var himla pyromaner. Ja. Det var typ det jag hade i frampacket. Stoppade typ såhär suddgumbös i ljusen. Sen så tar vi det svartpacket. Här har jag definitivt mycket mer grejer. Först har jag då min den kommer jag ihåg. Vad organiserad jag var. Ja, men det är i alla fall min mapp. Den har typ såhär mönster. Min engelska bok. Åh, just det! World Trainer heter det. Med såhär glosor i. Engelska var alltid mitt favoritämne. Oj. Jag har en sån här läxa från 2010. Oj, jag är så busig! Slinga. Min mössa. Den är ny. Jag har inte så här orkat göra en video och visa. Nej, men det är okej, lilla gumman. En mössa behöver du inte göra en video om. Ja, den har jag där. Den är så söt ju. Sen så har jag också min halsduk. Den. Sen så har jag också en sån här väst. Ja, det är bra. För att jag går till skolan och när duktig. Morgon ser det mörkt. Sen så har jag sån här servetter. Julservetten till skolan, för jag har ljuset på den. Så ser de femmessor där. Sen så har jag en sån här grej. Schackgrej. För vi hade någon gubbe som skulle lära oss att spela Queen's schack. Queen's Gambit! Men jag kan ju redan det. Så typ är det så här stor oj. Som kan gå på huvud och sånt där. Det är typ det jag har i min skolväska. Så har jag, alltså det mesta är att jag har så här saker, alltså jag har inga så här massa skitmycket böcker som andra de äldre har. Det är i alla fall min skolväska. Och när jag går så här i sjuan, då kan jag göra en ny video om jag fortfarande är videobloggare eller det då. Men ja. Nej, vad kan du? Saker och ja. Jag bara okej, okay, så när jag går i fyran så gör jag den här videon. Och så säger jag, jag gör nästa sån här video när jag går i sjuan. Alltså jag väntar inte så länge, jag gjorde ju 30 miljoner vad jag har i skolväskan efter det här. Det dröjde inte till sjuan förrän jag gjorde den. Och nästa video så ska jag visa vad jag har i den här väskan. Och den! Den var också från Hanna, mina vänner. Kära någon. Ja, men det var denna videon och tack för att ni tittade. Nu kommer jag sen. Nej, men hörni, jag tror att den här videon är alldeles för lång nu. Men vi har ändå reagerat på ett flertal videos, typ 4, 5, jag kan inte räkna. Men alltså, jag är ju så gullig. Alltså verkligen såhär, ett barn som bara är kreativ och
vill ha någon att prata med. Alltså det är ju lite så här att man pratar typ med en kompis. Men jag hade ju inte så mycket kompisar liksom, så då pratade jag så här med en kamera. Ja, men hörni, om ni tycker om när jag liksom reagerar på Lisa Nollertj eller gamla videos generellt, ta jättegärna och tryck tummen upp. För då tar jag supergärna och gör fler, för att jag är genuint jätteintresserad. Så jag vill ju verkligen kolla tillbaka på mina gamla videos, för att det var ju så länge sedan jag kollade på dem. Alltså jag har inte kollat på dem på säkert 8 år eller någonting. Alltså vad vet jag. Glöm inte att klicka på prenumerationsknappen så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Eller när jag får reagera på Lisa Nollertj. Eller vad jag nu hittar på. Tusen tack för att ni kollade. Ni får det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!